säkert hos någon annan. Så fort hon växlat ring så börjar hon sin spring, och alltid får hon tag i någonting. Men högst en åtta dagar kan hålla henne kvar, och sedan ger hon sig vilken var det som hon har. Igår så var det ditt, idag så är det mitt, imorgon är det säkert hos någon annan. Så fort hon växlat ring så börjar hon sin spring, och alltid får hon tag i någonting. Men högst en åtta dagar kan hålla henne kvar, och sedan ger hon sig i väg med barnet som hon har. Igår så var det ditt, idag så är det mitt, imorgon är det säkert hos någon annan.